Tre feer an ol fem, som vi ser her. Jeg har bare kopieret fra en bok. Så, og sen skrev jeg her da. Okay, så har jeg 0,25. Det her er en formel, så ni må se her lika med tecken. Så 0,25 multiplicerer med b1. Der er b1. Så det skulle 50. Og der er også en formel. Skulle addera den. Plus den. Då är det 250. Så det beror på priset den här. Då är frågan. Hur många procent är momsen? Som ni ser här. Det är 25%. Det vanligaste som vi har. Vilket värde visas i cell B2? Cell B2. Det blir 50. Enligt vår formel då. 50. Om man vill använda förändringsfaktor. Och skriver en annan formel B3. Här är B3. Skulle vi skriva en annan. Om jag kan ta ny där då. Jag kan kopiera den här. Ctrl-C. Hoppas att den kommer med allihopa. Yes. Här. Om ni kan. Om vi tar förändringsfaktor istället. Så kommer vi. Här. Lika med tecken här istället. 1,25 multiplicerar med B1 istället. Så ser ni är också 250. Och den som är bra här nu då. Om jag ändrar den till 1200. Så ändrar direkt där. Jag behöver inte räkna hela tiden. 1230 till exempel. Så blir det sådär. Men det är 5000 till exempel. Då blir det, du ska betala 6250 med moms. Det var den som de ville att vi ska förstå. Det var den som vi igen. Det här är det vår formel, två formel. Man kan göra på en och samma formel som vi hade. Där. 1,25 blir det enligt här. Så. Och då räknar man moms direkt. Och räknar man nej, här är det ju. Och sen här är det. Så räknar man förändringsfaktor här. Multiplicerar med priset då. Så här multiplicerar man räknar man bara momsen. Och här multiplicerar man. Eller räknar man hela priset. Inklusive moms.